Spännarhyttan är alltså Surahammars masugnsanläggning uppe i Norberg. Här lyfter man upp tackjärnet i tackor i skallgallsängar på golvet. Det var alltså långt innan transporten med flytande råjärn kom från den nya Spännarhyttan. Sen fick man ta och gjuta upp det sen. Ja, nu kommer det ut den här färdigfärskade järnet i en klump som väger ungefär 150, drygt skulle jag nog vilja säga, 150 kilo. Så det, den är inte, den har en temperatur där på en, jag tänker mig 1300-1400 grader och väger 150-160 kilo. Den är inte så lätt att hantera. Och det är väldigt viktigt att isolera uttagsdetaljerna, vilket här sker med kreperat papper. Och här stansas plåt. Jag tycker det är hemskt att se det här nästa. Här lindar de statorer. Och det kan man också göra med maskin numera. Det är ingen som står och lindar sådär för hand längre. Ja, vid provrummet igen. Alla motorer kördes innan de levererades. Och där har vi en färdig släpningsmotor. Jag tror att det är typ MA tror jag den hette. Och här kommer in häradshövdingen Marcus Wallenberg och Sigfrid Edström. Häradshövding Wallenberg var alltså ordförande i styrelsen för ASEA vid den tiden. Till vänster om häradshövdingen, alltså han som sitter framför den stående personen, det är Arthur Lindén som var vice verkställande direktör vid den tidpunkten. Det finns en skillnad mellan förråd och lager. Med förråd brukar man avse, åtminstone inom ASEA, råmaterial och halvfabrikat. Medan med lager så avser man förlaget utav färdiga säljbara produkter. Den första kontorsmaskinen var någon slags räknemaskin, antagligen för kostnadsredovisning eller något sånt. Det här är ju en vanlig konventionell skrivmaskin.
Med ritkontor menar man ju alltså ett konstruktionskontor. Lokalen är troligen någonstans i Ottarkontorets övervåningar. Här är ASEAs Folkets hus. Det byggdes inne på Mimerområdet och innehöll matsalar och läsrum, tidningsrum och litet bibliotek. Här är matsalen för arbetarna. ASEA ordnade också utbildningar för de flickor som jobbade på kontoren och var springflickor. Det var viktigt att de fick utbildning i hushållning. Bland annat ordnade man husmoderskurser, sykurser, demonstrationer och föredrag. Man kunde också göra hembesök hos husmödrar som man tyckte hade det lite extra besvärligt och behövde utbildning i hemmet. Kött och mjölk hade företaget ordnat, men fortfarande rådde stor brist på potatis. Och potatis var basen i mathållningen och mycket svårt att ersätta med kolrötter, saltad spenat och torkad vitkål. Så därför försökte man på många olika sätt att få till potatisodling. Och ASEA upplät odlingslotter till sina anställda. De fick betala en liten summa och kunde få tillgång till en odlingslott på 250 kvadratmeter. På egen mark styckade ASEA av 500 sådana här odlingslotter och man arrenderade mark så man kunde få till 200 ytterligare. Och de som hade odlingslott hade rätt till 2 dagars ledigt på våren när man skulle sätta potatisen och 2 dagars ledighet på hösten när den skulle tas upp.